Trevligt att vara här. Tack för att vi fick komma här från Bahnhof. Precis som Peter sa så är det normalt sett Jon Karlung, vd, som framträder från Bahnhof. Jon Jordås heter jag och är marknads- och kommunikationschef. Så vi har alltså samma förnamn. Så nu sitter kanske hälften av er och tänker vad synd att det inte var Jon Karlung. Och hälften av er tänker, ja men vad bra, det var ju den där Jon från Bahnhof som var här. Så att det var inga konstigheter. Sen så är det också så att jag ska säga att jag har varit på Bahnhof i 4 år. Just nu så, bara så klara av alla formaliteter, ska jag säga att jag är föräldraledig deltid. Så vi har även en annan marknadskommunikationschef som är TF. Så vi är 2 stycken. Så att om ni ser ett annat namn i media, Anja Ahlenberg, så är det därför. Bra, då har vi rätt ut alla frågor om medarbetare. Vilka är då Bahnhof? Grundat 94. Vi håller på med bredbandstjänster, molntjänster och colocation. Och colocation är då tjänster i serverhallar. Vi brukar säga att vi har infrastruktur i världsklass. Det är sant också, särskilt nu som vi har uppgraderat vårt bredbandsnät, stamnätet, till Northern Light som vi kallar det, som precis har rullats ut. Bahnhof har en profil, den är inom säkerhet och sekretess. Det är någonting som har blivit på, som när det började kanske, 94 var något som var, ja om inte smalt så, jo helt enkelt smalt, väldigt väldigt smalt. Från och med 2013 någonstans och Edward Snowden så hände någonting med medvetenheten kring datasäkerhet, att det blir stort på allvar. Och det här är någonting som var, som Bahnhof hade krattat för under många år och sen så, som plötsligt så står stjärnorna rätt och en bred allmänhet och fler företag får upp ögonen för hur viktigt det är. Vad gäller då liksom, just de här frågorna som Bahnhof är profilerade inom. Integritet, säkerhet, motstånd mot massövervakning. Det finns ett talesätt som jag inte vet vem som myntade, men som är att för att vara helt rätt så måste man först vara helt fel i 20 år. Det stämmer i någon mån på Bahnhof. Man kämpade med de här frågorna innan det var hett och var profilerat sig inom säkerhet och sekretess och var motstånd mot massövervakning. Nu ser vi att många andra av operatörerna också går ut och profilerar sig mot massövervakning. Och det var någonting som Bahnhof gjorde redan från början. Vi har ett löfte. Bahnhof ger maximal säkerhet mot övervakning, företagsspionage och läckor. Något som blir allt viktigare när samhället digitaliseras. Q1 2017. Omsättning 232 miljoner. Drygt 200 anställda. Kontor i 6 städer i Sverige och över 250 000 kunder. Prognosen för 2017 är omsättning 1 miljard minst. Och jag minns faktiskt när jag började på Bahnhof för, som sagt, snart 4 år sedan, att det fanns en 5-årsprognos som var att nå upp till 1 miljard kronor i omsättning. Det lät mycket då. Jag tror att aktiekursen stod i, om jag minns rätt, någonstans runt 50-60 kronor. Och nu verkar det då som 2017 att prognosen är att detta kommer att uppfyllas. Det här är de kontoren och de serverhallarna som vi har. Vi har 3 stycken serverhallar i Stockholm, en i Kista, en i Malmö och sen har vi mindre hallar i Uppsala också. Göteborg har vi kontor och i Borlänge en stor kundsupport för privatmarknaden då, och även en del företagsmarknaden. Ja. Lite olika delar av Bahnhof, jag hoppar över den här. Northern Light, jag nämnde det kort, jag vill nämna det bara igen. Vi har precis gjort den största bredbandsinvesteringen i bolagets historia som möjliggör 100 gigabit genom Sverige med ökad kapacitet och minskad latens. Det säger sig självt att när man har vuxit med så många kunder som Bahnhof har gjort så behöver man investera därefter så att alla ska få den bredbandstrafik som de betalar för och med därtill. Okej, det här är en av våra viktigaste tjänster. Att inte gå igenom de viktigaste tjänsteområdena. Datacenter, jag nämnde det. Vad är egentligen ett datacenter? Jag säger det bara för att det kanske är någon som inte vet. Allting som sker på internet sker någonstans. Man pratar ibland om molnet. Det finns ju inget moln. Det finns ju någon annans dator.
de här servrarna då, som de måste stå någonstans. De, många företag har i sina egna huvudkontor. Man har kanske ett skåp, en skrubb. Eller till och med någonstans med lås, men det är på huvudkontoret. Och sårbart på så vis att blir det strömavbrott så släcks det. Det som är löftet om man har sin server i en serverhall är att den alltid ska vara igång. Det går diversifierad fiber söderut och norrut. Det finns dieselgeneratorer och ett skalskydd som gör att även om det blir strömavbrott i stadsdelen, och det har ju varit, det händer ju ibland, inte ofta, men att det är strömavbrott i Stockholm, och då är tjänsterna uppe i alla fall, så att de som försöker nå till exempel då ens hemsida, ens webbplats, ens databas för betalningssystem och så vidare från andra städer, de kan göra det ändå. Det är ett datacenter, det är idén med det. Managed services, ett område som växer jättesnabbt. Det är mer handpåläggning, mer konsultaktigt. Det är svårt att beskriva vad det är. Jag brukar säga att det är, vi har en armé av Lisbeth Salander-typer som kommer hem till någon och bara löser det den vill lösa. Och det beror lite på, som sagt, vad som är kundens specifika problem. Så det är inte några bulktjänster, utan det är mer specifierade tjänster som då i samråd med kunden, behovsanpassad IT-drift. Och det här växer jättestarkt. Utan att vi knappt har gjort någon marknadsföring, och ändå har börjat växa jättestarkt. Så att det här är någonting som vi tror mycket på. Telefoni, vi har telefoni också. Vi har ju inga egna mobilmaster naturligtvis, utan där hyr vi in oss i andra befintliga master. Det här är någonting som inte är enormt stort, men som är bra att kunna erbjuda som helhetslösning för de bolag som vill ha hela driften på ett ställe. Triple Green måste nämnas. Det är en märkning som Barn har fått tagit initiativ till och som har fått ett visst genomslag. Det här bygger på att när man har många servrar på ett ställe, som jag nämnde, de här serverhallarna, då blir det varmt. Samma princip som när man har sin dator i knät, att man känner att det blir varmt. Och det blir extra varmt då naturligtvis om man har många datorer på samma ställe. Traditionellt har man använt aktiv kyla då, försökt kyla det här. Det finns en idé om att man i norra Sverige kan använda passiv kyla och använda naturlig vind för att kyla ner stora serverhallar. Det här är så att säga nästa nivå. Att man använder den värmen som produceras av datorerna till att värma vatten till fjärrvärmenätet. Jag tror det är runt 1000 hushåll som redan idag värms av de tre serverhallar som vi har i Stockholm. Som alltså det energibehovet täcks för hela året. Och det gäller ju då både varmvatten i kran och varmvatten i element. Så att det här är någonting som vi tror mycket på, att när det gäller anläggningen av stora serverhallar så finns det en ekonomisk fördel i att lägga dem centralt i städer och inte på landsbygden. Ja, Pionen är väl den kanske allra kändaste av våra hallar. När Jon Karlung byggde den för ett antal miljoner så tyckte väl många att han var lite galen. Det är en sorts James Bond-bas nästintill. Den har betalat sig många gånger genom ett enormt medialt intresse, inte minst utomlands ifrån. Vi har en annan hall vid Hötorget som heter Thule. Den ligger i samma berg som SOS Alarm sitter, tror jag, om jag inte har fel. En tredje hall, Sankt Erik, öppnade redan år 2000. Den har legat ner en gång. Vi pratade om det här löftet att de här hallarna inte ska ligga ner. Den här invigdes en gång för 17 år sedan. Läggat ner en gång. Det var förstås en fruktansvärd upplevelse som ska aldrig hända igen. De andra hallarna har inte läggat ner det. Den här kanske ni ser från E4 om ni passerar. Det är Laika, en spektakulär skapelse, någon sorts tält och pansarstål som, där vi också har sådana här servertjänster. Sparven ligger i Malmö i gamla telestationen som heter just Sparven. Ja, Bahnhof i media. Jag kommer att säga några ord om eftersom jag ändå är marknadskommunikationschef. Bahnhof har ingen mediebudget att tala om. Vi köper inte reklam. Vilket gör oss ganska annorlunda mot
alla andra operatörer som jag känner till. Varför är det så? Ja, ett svar är att det alltid har varit så. Ett annat svar är att Bahnhof är något annat än en vanlig operatör. Och det förstärks också genom att vi inte köper reklam. Bahnhof har använt annan uppmärksamhet. Man förtjänar sin uppmärksamhet istället. Debatterar, har alltid tyckt saker. Har alltid stått på användarnas sida och tagit ställning i frågor om nätneutralitet och blockering och sådana saker. När det var på förslag att spelsajter skulle behöva, alltså kasinosajter till exempel, skulle behöva blockeras, så gick Bahnhof ut och tog ställning och säger att operatörer ska inte blockera enskilda sajter. Och så vidare. Och det här ger nyheter. Det ger en skara fans. Ibland säger vi kunder. Vissa av dem är faktiskt också fans. Man kan se meddelanden när vissa blir kunder, så kan de skriva någonting i stil med så här: tack för att jag får komma med i er verksamhet, Bahnhof. Och det är ju förstås en ära och någonting som Bahnhof vårdar, och ingenting som kommer gratis, utan någonting som beror på en medveten positionering under mycket lång tid som bär frukt så småningom. Som nu bär frukt och som man förstås måste vårda, som förstås kan slå sönder. Hur kan man förstöra den? Ja, till exempel genom att bli som alla andra, till exempel genom att börja köpa reklam och göra olika pajiga saker som inte är i linje med varumärket, vad vi står för. I botten är ju förstås så att det är äkta, att det är det som folk går igång på, att det är någon som faktiskt tar lite risker och sticker ut hakan och tycker någonting på riktigt. Det som har hänt de senaste åren, jag nämnde Edward Snowden, det är ju att det sammanfaller lite grann. Den här lite stökiga underdog-imagen som har funnits i många år, den lite oborstade, har på något sätt hamnat mer i finrummet tack vare att det har kommit ljus på de frågorna, tack vare de aktuella händelser i samhällsdebatten med massövervakning och så, som har kommit upp även i bredare kretsar. Vi ser ju också att andra operatörer försöker härma Bahnhof lite grann. Slås in och profilera sig även i våra frågor och publicera debattartiklar om att det är dåligt med övervakning och sånt. Det tycker vi är jättebra. Sen finns det ju ett original, och det är ju Bahnhof. Och det tror vi att vi har mycket att vinna på även framöver. Det är också så att Bahnhof nästan alltid säger nej till att framträda på till exempel sådana här dagar med investerare. Och det hänger ihop lite grann med samma idé för varför Bahnhof då till exempel inte köper reklam, eller att man är något annat, lite annorlunda och lite mer eget, som fokuserar på att göra sin grej, fokuserar på att ha hand om sin egen verksamhet och sen lite grann låter ryktet sprida sig utifrån det istället för att gå ut och missionera. Det här är förstås någonting som man kan ha olika åsikter om. Det ringer säljare till mig varje dag och säger: är det inte dags att ni ska börja annonsera? Ska ni inte dra på med stora reklamkampanjer? Vad skulle kunna hända då? Ja, det är en intressant fråga. Samtidigt är det ju så att vi ser att alla andra försöker fundera på hjälp. Det är, reklam räcker inte. Vi måste göra något annat. Vi måste göra något mer. Vi måste framstå som mer äkta. Vi kanske inte ska hålla på och köpa reklamkampanjer. Vi kanske ska köpa ambassadörer. Eller vi kanske ska göra något coolt event. Ja, vad fint. Vi har redan en bra ambassadör på Bahnhof. Vi har redan vår profilerade vd. Vi har redan vår coola serverhall. Så att på något sätt så känner jag att vi har... Just nu står vi trygga i att vi gör det vi gör. Och låter andra härma oss. Bland de mest spektakulära sakerna som har skett är väl i så fall... Om jag ska nämna några, att Wikileaks hade sina servrar i pionen under en period. Vilket förstås gav enorm medial uppmärksamhet. Bland det mest spektakulära får nog ändå säga svara när vd Jon Karlung blev kontaktad av Säpo. Och de ville komma på möte för att prata om hur de skulle installera ett nytt system kallat ITS-27. Som skulle göra det mycket lättare att föra vidare uppgifter från våra serverhallar om våra kunder till myndigheterna. Våra på Jon Karlung sa, vad intressant. De bjöd in dem.
Och samtidigt kontaktade Ekot och fick låna en bandspelare och spelade in hela mötet i smyg. Som man sen då lämnade tillbaka till Ekot och det blev en jättenyhet. Som fortfarande så är det kunder, folk som blir kunder igen som säger så här: jag blir kund för det där ni gjorde med Säpo. Det betyder förstås inte att vi inte respekterar myndigheternas arbete eller att vi inte samarbetar absolut när det gäller bekämpning av allvarliga brott. Men det är en jätteintressant diskussion, en viktig diskussion. Och där har Bahnhof alltid sagt att vi måste undvika det sluttande planet där integriteten hela tiden blir mindre och mindre för svenska medborgare och medborgare i världen. Så det gäller att hålla emot. Och det ger också resultat. Det ger också ett genuint intresse. Och att man får uppmärksamhet för saker som faktiskt är intressanta. Istället för att ha någon påklistrad kampanj. Så försöker vi få uppmärksamhet för det som vi gör som är äkta. Ja, jag ska inte prata mer om det nu tror jag. Men det är i alla fall, jag ville nämna några ord om det. Eftersom det är det som är mitt specialområde. Och lite hur vi tänker där. Och lite grann kanske att ni förstår varför vi inte syns i vanliga reklamkampanjer särskilt ofta. Det kan vara så att ni tycker att vi ska ändra oss på den punkten. I så fall så får ni gärna försöka övertyga mig om det senare. Ja, här har vi lite kundberättelse bara. Det är inte så mycket att säga om det. Ja, det här var min lilla dragning. Jag vet att det finns frågor som är förberedda och därför skulle jag jättegärna vilja ha dem. Så tar vi det därifrån. Det var mycket intressant. Du, hoppas jag hörs. Då tänkte jag fråga dig, kan du berätta lite mer om det här Northern Light-fibernätet? Du gick snabbt förbi det. Vad är det som är så speciellt med det? Det som är speciellt med det är att det är nyast och bäst och att det är en enorm kapacitetsförbättring. Alltså egentligen så har vi ju inte gjort något som ingen annan skulle kunna göra, men nu har vi gjort det. Nu är det här som är det nyaste och starkaste just nu. Och den här 100 gigabit, det gör att vi kommer att kunna erbjuda företag och privatkunder något som är väldigt snabbt, helt enkelt. Som vi ligger i framkant. Och det är jätteviktigt för hela bolagets identitet att kunna säga att vi har den här tekniska kostymen. Bahnhof har ju också någon sorts nörd stämpel, hoppas i alla fall. Vi vill att vi anställer gärna nördar. Det ska vara folk som verkligen är passionerade tekniskt för det de gör. Och det måste ju förstås också synas på så vis att de som är nördar måste säga det här är det bolaget som har de vassaste tjänsterna. Det är inte, återigen, inte påklistrat. Det måste vara det som är bäst. Och därför så är vi jätteglada att vi har kunnat lansera det här nätet nu. Kan man vara det med er budget? För den är mycket lägre än om Comhem eller Telia stoppar in miljardbelopp i sina nät. Det här nätet som har kostat en hel del, det är vast. Och apropå nördar då, du var inne på de här Lisbeth Salander arméerna ni hade inom managed services. Hur ska man se på det där? Är det där extra lönsamt eller är det lite mer som en konsultaffär? Och varför växer ni så snabbt där just nu? Är det på grund av er eller på grund av marknaden? Det är väl mycket på grund av marknaden naturligtvis. Alltså, det är ju många företag nu som funderar på hur de ska göra med sin serverdrift framöver. Som jag sa, många, den största majoriteten har nog fortfarande sina servrar och sina system in-house. Om man funderar på hur kan man outsourca eller hur kan man använda konsulttjänster istället för att göra det mer skalbart. Så att det är någonting som ligger rätt i tiden. Det är det ju absolut. Och sen är det ju så att många andra tjänster är under prispress. Eller så är det ju med ens bredband generellt att man får ju mer för pengarna över tid. Så det här är ju en tjänst som innebär mer specialiserade lösningar och då finns det ju också möjlighet till bättre marginaler. Ja, så är det. Och är det här projekt eller är det långa löpande kundrelationer? Alltså hur ser de här intäkterna ut hos Bahnhof för managed services? Ja, det är bägge dera. Det är mycket olika varianter. Mm. Och kan du berätta något mer om prisbilden? Vad förväntar du dig framåt de kommande 3-5 åren, både på privatsidan och på företagssidan? Kommer priserna falla? De kommer naturligtvis falla per enhet data såklart, men kommer de falla i liksom, kommer vi betala mindre för de här tjänsterna i kronor och ören? Vi rustar oss för det i alla fall. Eller vi tror det och vi tror
att det kan vara en bra utveckling också. Och vi försöker möta det genom att automatisera så mycket som möjligt och redan nu jobba jättemycket med hur vi kan effektivisera beställningsflöden och så vidare. Så det är, ja, men det, ja, absolut, det är ju så som hela teknikbranschen ser ut. Så det, vi förväntar oss ingenting nytt där, utan det blir fortsatt priskrig. Skulle du beskriva det som priskrig nu, eller? På fiber så tror jag det, absolut. Mm. Och även Colocus, absolut. Det är en hård konkurrens där vi också står bra. Men nu är det också en fiberboom. Och hur länge pågår den? Är det 2 år till, eller 3, eller 1,5? Mer än 1,5 tror jag, men det är klart, inte jättelänge till, utan det är, nu handlar det om att ta, först handlar det om att ta så stor del av de nya kunderna, de ofibrerade kunderna som möjligt. Det här märks ju både på privatsidan och företagssidan. Sen märker vi att vi tar ju kontinuerligt en del av det som vi får in nya kunder netto är ju ofibrerat, men en del är ju också kunder som vi tar från större konkurrenter. Det ser vi hela tiden. Och det är ju ingenting som kommer ändras sen. Utan det som kommer hända är ju att Sverige kommer så småningom att vara till största delen fibrerat. Och då så blir det mer kamp förstås mellan bolagen. Sen är det ju också så att tittar vi på Europa så ligger ju Sverige absolut i framkant vad gäller fiberutbyggnad. Och det är många, Tyskland, många andra länder som är otroligt eftersatt. Så vi tittar ju hela tiden också på möjligheten av att gå in på nya marknader i Europa. Jag kan inte säga någonting om några konkreta planer just nu, men det är, vi tittar alltid på sånt. Ja, spännande. Men i den här fibreringen eller utrullningen, är det rätt uppfattat att det är de öppna stadsnäten som är era bästa vägar i den utvecklingen? Det är en jätteviktig väg, de öppna stadsnäten. Sen finns det annat också. Vi har vårt nya projekt, ganska nya projekt, Villa Fiber, där vi kopplar in oss direkt mot slutkunden i villor då främst. Då kan man säga, så att säga, gå vid sidan av stadsnätet och erbjuda ett lägre pris än om man skulle ha den mellanhanden. Det som kunden måste ge tillbaka då är att man inte kan, ja, man väljer inte, utan man kopplar in sig till bara Bahnhof. Och då så är det som vi får den relationen direkt istället för via öppna stadsnät. Så det finns. Och vad gäller bostadsrättsföreningar så är det ofta samma sak där, att man tar hela föreningen igen. Klump liksom, det förekommer kollektivavslutningar. Men kollektivanslutningar. Men annars är det ju öppna stadsnät är jätteviktiga. Och det är, de vårdar vi absolut kontakten med i hela Sverige. För där är det ju, så fort det kommer ett nytt stadsnät eller sådär, så tar ju vi en viss andel av de kunderna. Så det är ju jätteviktigt. Hur funkar den relationen? Är det personliga relationer med liksom Nisse och Lotta på 2 olika kommuner stadsnät och att man specialunderhåller dem, eller hur funkar, ja, det där? Jo, men det är faktiskt, det är ganska personliga relationer. Det handlar ju om, just på vad gäller samarbete då mot kommunerna, så är det ju, vi har ju anställda som har jobbat med den affären i väldigt länge, upp mot 10 år. Så att det är ju precis, det är samma personer som har sina kontakter där, och det är jätteviktigt. Och kan du säga några ord om Elementica, det här stora datahalsprojektet mot gamla Fortum som ligger på is nu? Eller vad är status? Status är ju, ja, det vi har kommunicerat i rapporterna är ju det som är status, och det är att vi har dragit ner på utgifterna för att möta en förlängd försäljningsprocess. Vi hoppades att det skulle nappa tidigare än vad det har gjort. Det som är med Elementica är att det är en sorts hönan och ägget problematik. Det finns pengar att tjäna i slutändan tack vare de här värmeåtervinningen som gör att man kan få ner elkostnaderna väldigt mycket. Eller få, så att säga, slut. Men däremot så måste man först ha en sån stor hall på plats med mycket, många servrar och många kunder. Och utmaningen är ju då att få en tillräckligt stor kund eller flera väldigt stora kunder att skriva på i ett tidigt skede innan byggnaden finns. Så det som vi gör nu är att vi fortsätter undersöka möjligheten till att börja bygga, förvärva mark och helt enkelt krypa närmare den här punkten när ägget ska kunna materialiseras före hönan på något sätt. Och att vi, folk ska känna så här, men vänta, det finns ett ägg. Jag är inte säker på att liknelsen höll fullt ut. Men det som vi jobbar med är att komma så pass långt att det blir ännu attraktivare för de här stora kunderna att kliva på.
Ja, du kan säkert utveckla den liknelsen. Men Amazon, AVS, ska ju dra igång någon jättehall i Mälardalen, eller ett antal. Hur ser ni på det? Är det ett hot? Hur stort är det? Vilka typer av kunder kommer de att attrahera och vara särskilt riggade för? Förstås är det ett hot. Samtidigt så är det ju så att det är en otroligt stor marknad. Det är väldigt många som behöver de här tjänsterna. Och det som Bahnhof har som är unikt är också based in Sweden, eller stämpeln att just att vi är i Sverige. Sen om Amazon bygger saker på svensk mark, vi får väl se hur de lyckas med den trovärdighetsfrågan. Att är det svensk data? Kommer det falla under någon amerikansk lagstiftning? Finns det någon spegling i en hall på amerikansk mark? Vi har förtroende för att vårt koncept funkar. Och sen så tror jag att det där är någonting som kan vässa konkurrensen, som kan få oss att erbjuda ännu bättre tjänster. Så att det är någonting som vi håller ögonen på naturligtvis. Så vi kollar noga på vad de erbjuder, vad det kostar. Men ja, vi ser det som en sporre. Och sist men inte minst, om du tittar på hela er palett av tjänster, både företag och privat och olika saker. Var är ni, och så om vi undantar image och PR så att säga, var är ni starkast i termer av liksom konkurrenskraft, låga kostnader, bra leverans? Var har ni er spets? Jag tror att det är på privatsidan, om vi bortser från integritetsaspekten, så är det att vi har ett riktigt snabbt nät, så att de som är verkligt intresserade och kan någonting, de ska veta att det är Bahnhof som erbjuder de bästa, snabbaste, stabilaste tjänsterna. Det är det vi vill nå fram med. Ja, okej. Tack så jättemycket, Jon. Tack. Ska du ha. Tack så mycket.